Så, klockan är 10. Börjar med att hälsa er välkomna hit till dagens informationsträff. Där vi från myndigheten ska berätta dels om vårt arbete med se över hela myndighetens författningssamling. Men framförallt också informera om vårt förslag till grundläggande strålsäkerhetsbestämmelser som idag går ut på underhandsremiss. Programmet för den här förmiddagen det är att jag själv, som heter Lars Granberg, är enhetschef inom avdelningen för kärnkraftssäkerhet och tillika projektledare för ett av våra föreskrivsprojekt. Där jag kommer att berätta med Anders Frank, som är projektledare för det andra av våra föreskrivsprojekt, om hela paketet i stort, vad vi planerar, när det kan tänkas komma ut med mera. Sen kommer arbetsgruppen som har jobbat med grundläggande strålsäkerhetsbestämmelser, Peter Sjöström, Helene Jönsson och Anki Hägg, att berätta om förslaget, lite grann om funderingar och överväganden som ligger till grund för det. Och sen kommer vi att avsluta med information om hur ni ska lämna kommentarer på förslaget och ge underlag till de konsekvensutredningar och konsekvensbedömningar vi kommer att behöva göra. Vi gör som så att frågor kan ställas efter varje del i presentationen. Vi har ett antal skäl för att nu göra den här större översynen av myndighetens föreskrifter. Och vi konstaterade redan när myndigheten bildades i juni 2008 att det skulle bli ett större arbete att se över de tidigare myndigheternas, Strålskyddsinstitutet och Statens kärnkraftsinspektions föreskrifter, och se till att det blir en helhet som gäller nya myndigheter. Många av de föreskrifter, framförallt på kärnsäkerhetsområdet, som var framtagna av de tidigare myndigheterna, var ju framtagna med lite andra förutsättningar än vad som gäller idag. Och vi kan också konstatera att det vi har idag i myndighetens författningssamling, det är gamla SKI-SSI-föreskrifter som var framtagna inte bara vid olika tidpunkter utan också med olika föreskriftsfilosofi. I februari 2012 så blev Sverige myndigheten granskad av IAEA genom en så kallad IRS-mission. IRS står för International Regulatory Review Service. Och det är en tjänst som det internationella atomenergiorganet erbjuder. Det var frivilligt då, det är tvingande numera genom EU-lagstiftning för åtminstone länder och myndigheter inom Europa. I alla fall det gjordes en granskning av Sverige myndigheter och vi fick en hel del good practice, väldigt många rekommendationer. En del riktades till myndigheten, en del till svenska regeringen. En av de rekommendationer som riktades till myndigheten det var att se över hela regelpaketet, se till att det blev mer konsistent, se till att uppfylla de krav och förväntningar som det internationella atomenergiorganet ställer. Dessutom så finns det krav på myndighetens regelverk som följer dels av konventioner. Vi har till exempel kärnsäkerhetskonventioner som ställer krav på myndighetens regelverk. Och det finns numera två direktiv. De har funnits ett antal år men är nyligen uppdaterade, jag kommer tillbaka till det, och det är strålskyddsdirektivet och kärnsäkerhetsdirektivet. Och ett ytterligare skäl det är att de regler och föreskrifter som myndigheten har idag de täcker inte på tillräckligt sätt frågor som handlar om nybyggnation. Och det kommer ju att ske i det här landet. Även om frågan om ny kärnkraft nu är i ett annat läge så är det så att vi har ju ansökan om på myndighetens bord som vi håller på att bereda om att uppföra ett antal anläggningar i slutförvarssystemet för använt kärnbränsle. Självklart måste en myndighet som beslutar om föreskrift ha ordentliga mandat. Och det har vi när det gäller frågor om strålskydd genom strålskyddslagen med tillhörande förordning och när det gäller frågan om fysiskt skydd, säkerhet och icke-spridning genom lagen om kärnteknisk verksamhet med tillhörande förordning.
Sen finns det också en hel del bestämmelser om författningsarbete och konsekvensutredningar som måste följas. Så jag kommer tillbaka till en av dem. Och sen måste vi då också beakta EU-rättens företräde framför nationell rätt. Och det är någonting vi bara har att förhålla oss till. Och sen ytterligare en viktig regel är att en myndighet inte får föreskriva vad vi själv ska göra, utföra eller uppfylla. Det görs på en del håll, en del av våra utländska systermyndigheter. Det finns också en hel del andra ramar och förhållanden som vi måste beakta i det arbetet vi nu håller på med. 2009 så tillsattes en utredning som skulle se över den svenska strålsäkerhetslagstiftningen. Det vill säga strålskyddslag och lagen om kärnteknisk verksamhet plus en del annan lagstiftning. De kom med sitt slutbetänkande i maj 2012 med ett förslag att slå ihop strålskyddslag och lag om kärnteknisk verksamhet i en ny lag och dessutom att flytta in den som kapitel 12 i miljöbalken. Utredningens förslag gick ut på remiss. Det kom väldigt mycket synpunkter, vilket gjorde att den dåvarande regeringen inte startade upp ett arbete direkt med att ta fram en proposition. Men inte desto mindre så pågår ett arbete med att ta fram en proposition, om det än i varierande takt, inom Miljödepartementet. Och vi har och kommer att ha mycket nära kontakt med departementet så vi ser när de kommer vidare i arbetet med ny lagstiftning för att kunna parera det i förhållande till vad vi tar upp i våra föreskrifter. I arbetet också som vi nu jobbar med så är det viktigt att reda ut så långt möjligt och rimligt kopplingar till annan lagstiftning och andra myndigheters ansvarsområden. Det har vi sett redan när vi har förutsett det. När det gäller anläggningssidan så har vi redan sett och börjat ha diskussioner med Arbetsmiljöverket i vissa frågor där det finns överlapp och kopplingar. Samma kommer att gälla Boverket när det gäller till exempel reaktorinneslutning och byggnadsstrukturer. Och vi ser det också när det gäller andra delar i samhället där strålning används, där vi kommer att behöver ha diskussioner med Livsmedelsverket och Socialstyrelsen. Som jag nämnde, två direktiv. Strålskyddsdirektivet och kärnsäkerhetsdirektivet. Relativt nyligen uppdaterade nya versionen. Det nya strålskyddsdirektivet, kort och BSS, kom i slutet av 2013, publicerades i EUs officiella tidning och där genom trädde i kraft i början av 2014. Och den 8 juli i år beslutades om ett uppdaterat kärnsäkerhetsdirektiv. Och det sätter också ramar för vårt arbete, för det är ju så med EU-direktiven att de ska införlivas i nationell lagstiftning. Och med nationell lagstiftning menas här lag, förordning och föreskrifter. Och när det är införlivat så ska vi då redovisa, rapportera till kommissionen hur det har omsatts i nationell lagstiftning. BSS den ska vara införd senast februari 2018 och det uppdaterade kärnsäkerhetsdirektivet i augusti 2017. Vi har fått uppdrag från regeringen att reda ut och föreslå hur det ska införas i Sverige, vad som omhändertas av myndigheter i våra föreskrifter, var det behövs förordningsförändringar och var det behövs lagändringar. Och de ska redovisas tidigare naturligtvis, för att handlar det om lagändringar då kommer det ju att ta en stund för departementen att ta fram en proposition som ska behandlas i riksdagens utskott och sen ska det gå till riksdagen. Så att redan där har vi ju då begränsningar eller gränser där vi måste vara klara med arbetet 2016 och 2015 för de respektive direktiven. Under sommaren så beslutade också ett av myndigheternas samarbetsorgan VENRA, Western European Nuclear Regulators Association. Ett samarbetsorgan som jobbar med att på frivillig basis harmonisera kärnsäkerhetsregler i Europa. Har tidigare tagit fram något som kallas Safety Reference Levels, bygger mycket på vad som kommer fram ifrån det internationella atomenergiorganet. Men där myndigheterna förtydligar och preciserar. Och där kom uppdaterade så kallade Safety Reference Levels under sommaren
har publicerats relativt nyligen, där man har tagit hänsyn till erfarenhet och lärdomar ifrån olyckan i Fukushima. Och där finns nu en överenskommelse mellan myndigheterna att detta ska också vara omsatt i nationell lagstiftning under 2017. När vi nu jobbar med ett helt nytt regelpaket så försöker vi dra lärdomar av tidigare erfarenheter. En sån erfarenhet är att vi som tidigare myndigheter, SKI, SSI, även andra myndigheter i Sverige, har slarvat en hel del med att under arbetet med nya föreskrifter dokumentera bakgrund, motiv, övervägande varför vi utformar reglerna som vi gör. Och det innebär också, och som ni ser i de pärmarna jag fått utdelade, att parallellt med själva författningsförslaget så finns det med ett dokument som vi kallar vägledning. Vägledning just genom att ge bakgrund, motiv och övervägande till varför reglerna ser ut som de gör. Det kommer vi nu göra genomgående i hela det här arbetet för att skapa förståelse hos er som ska tillämpa de kommande föreskrifterna. Men också internt hos oss när det gäller vår tillsyn. Och vi kommer också se till att försöka hålla det här uppdaterat, göra det webbaserat. Så att det här kan leva över tid. Efterhand som det fattas principiella beslut från vår sida eller om det går till någon form av överprövande instans eller det blir principiella ställningstaganden, då kommer vi att lyfta in länkar för att underlätta, som sagt, både för er och för oss själva. Jag nämnde att vi jobbar i två projekt. Det som är inringat i den svarta linjen, den handlar väldigt mycket om anläggningen, det vill säga de kärntekniska anläggningarna och kärnkraftverk. Plus att ta fram gemensamma grundläggande strålsäkerhetsregler, och det är de som nu ska presenteras här idag. Jag är projektledare för den delen som är inringade svarta och Anders Färing som snart kommer att berätta om de övriga delarna, det övriga projektet som handlar om medicinska bestrålningar, tekniska anordningar och radioaktiva strålkällor. Om jag börjar med det första projektet så har vi skapat en projektorganisation med en huvudgrupp som har till uppgift att planera, styra och leda arbetet och också se till att det blir konsistent i olika avseenden. Vi skapar ett delprojekt för varje föreskrift som ska tas fram. Vi har en referensgrupp bestående av myndighetens enhetschefer, en styrgrupp bestående av myndighetens operativa avdelningschefer och en beställare i form av GD och en beställarombud i form av ställföreträdande GD. När vi började arbetet och också då mot bakgrund av de erfarenheter vi själva har idag av dagens regelverk så spikade vi ett antal utgångspunkter, avgränsningar och även en del ledord för arbetet. Det vi kommer att göra nu det är att ta in när det gäller kärntekniska anläggningar både befintliga och nya anläggningar i samma paket. Det finns lite olika sätt om vi tittar ut över hur våra utländska systermyndigheter gör. Att ha skilda regler eller att enbart skriva fram regler för det som är nytt och låta befintliga anläggningar söka dispens. Vi har valt en linje som innebär att vi direkt i regelverket ska, där det skiljer, där kommer vi också ställa olika krav. Men större delen av paketet kommer gälla både nytt och gammalt, eller befintligt. Regelpaketet kommer att avse alla strålsäkerhetsaspekter, det vill säga säkerhet, strålskydd, fysisk skydd. Vi har inom den här projektet som jag börjar med nu, då har vi fokus på kärnkraftverk inledningsvis. Och sen går vi över till övriga kärntekniska anläggningar. Jag kommer att berätta lite grann mer om det. Och självklart så ska vi utgå från våra erfarenheter hittills. EU-lagstiftningen nämnde jag. Den ska införlivas i nationell lagstiftning. Vänras överenskommelser ska vi beakta. Och vi ska ju ta hänsyn till de rekommendationer vi nu fått från IAEA. Och utgå ifrån åtminstone de är grundläggande safety fundamental, safety requirement, men vi kommer också att behandla en hel del IAEA-standarder. När det gäller struktur och det vidare arbetet
med kraven på anläggningarna. Så kommer vi reglera olika skedor under anläggningens livstid och olika sakfrågor, huvudtyper av sakfrågor. Och vi kommer också att se, jämfört med dagens regelverk, kommer vi vara tydliga och separera ut vad som gäller för kärnkraftverk och övriga kärntekniska anläggningar. Där vi är en hel del i dagens regelverk är det gemensamt för kärntekniska anläggningar, och sen har vi haft utgångspunkter att man ska tillämpa en graded approach. Vilket är enkelt att säga, desto svårare att tillämpa i praktiken. Och inte minst när det gäller andra kärntekniska anläggningar med tanke på den stora spännvidden. Allt ifrån bränslefabrik, mellanlager för använt kärnbränsle som ska bli en inkapslingsanläggning sammanbyggd, till en del mindre avfallsanläggningar. En viktig utgångspunkt också som vi har i det här arbetet, det är att vi kommer att gå ifrån den så kallade stuprörsmodellen med särskilda regler för strålskydd, särskilda regler för fysisk skydd och särskilda regler för säkerhet. Utan reglera de olika aspekterna i de sammanhang när de är aktuella. Det är vi helt övertygade om vi vinner på i längden. Både genom att det blir tydligare för er som ska tillämpa regelverket att se den samlade bilden, till exempel om det gäller konstruktion av en ny anläggning eller analys av ett kärnkraftverk, vilka olika aspekter som ska beaktas. Det rekommenderas också av IAEA som själv försöker gå den här linjen i sitt arbete med de olika säkerhetsstandarder. Samtidigt ser vi nu att det innebär en hel del utmaningar för oss. Vi kommer från delvis olika världar, sakområden, har olika traditioner att reglera. Men det är en väldigt nyttigt för oss själva att gå den här vägen. Och vi vet att vi kommer att vinna mycket på det inom myndigheten. Jag är helt övertygad om att ni som ska tillämpa det kommer att ha nytta av det. Lite kort om grundläggande strålsäkerhetsregler eller strålsäkerhetsföreskrifter. Och som projektarbetsgruppen kommer att gå igenom mer i detalj om en stund. Vi konstaterar tidigt att vi kommer att behöva den här typen av grundläggande regler som gäller alla verksamheter med strålning. Och det var också vår utgångspunkt när vi började. Sen när vi hade tagit fram förslaget och gick ut på interremiss så såg vi att det höll inte riktigt. Det gick inte att tillämpa alla de förslag till regler vi då hade jobbat fram. Så vad vi idag har bestämt oss för och kommer att presentera nu, det är grundläggande strålsäkerhetsbestämmelser för tillståndspliktig verksamhet. Sen kommer vi parallellt nu med början av nästa år att ta fram särskilda regler för sån verksamhet som ska anmälas respektive för undantag. Men inte desto mindre, de grundläggande strålsäkerhetsbestämmelser som vi nu har tagit fram förslag på, som vi släpper på under handsamhets idag, det är tänkt att ge en enhetlig samlad reglering, och vi kommer ju då också att kunna i stor utsträckning sammanföra ett stort antal av tidigare SSM-regler. Och det kommer som sagt innehålla alla grundläggande strålsäkerhetskrav och principer. Och vara giltig för tillståndspliktig verksamhet generellt. Den utgår ju då, som jag försöker åskådliggöra på den här bilden, dels ifrån våra nuvarande regler. Återigen, EU:s strålskyddsdirektiv. Den behöver vi in i stor utsträckning. IAEA:s grundläggande safety fundamentals principles behöver vi in centrala delar. Och likaså när det gäller frågor om ledning och styrning av verksamheter och anläggningar med joniserande strålning. En del av det vi nu har tagit in i det förslag som vi presenterar idag när jag har fått ut i era mappar, vet vi och tror vi kan kanske så småningom komma att överföras till en regeringsförordning. Skälet till att vi tror det är att vi såg och sett i det som kom fram i utredningen av ny strålsäkerhetslagstiftning att till skillnad från dagens lagar och förordningar som är väldigt ramiga, framtagna på 80-talet, så är ambitionen ifrån statsmakterna nu att ha mer fylligare lagar, men framförallt också att mycket av mer grundläggande krav och principer, det är sånt som ska beslutas av regering eller riksdag.
Men å andra sidan kan inte vi vänta ut, utan vi för in nu det vi anser ska föras in i föreskrifter som behöver regleras. Och sen får vi, som jag sa inledningsvis, i den dialog vi kommer att ha med departementet efterhand som de kommer vidare i propositionen, se vad kan behöva flyttas från våra föreskrifter till en förordningsnivå. Men tidplanen för det är mycket, mycket oklart för stunden. Och jag tror att det har blivit mer oklart nu också när det har kommit nya direktiv, både strålskyddsdirektiv och kärnsäkerhetsdirektiv. Men det är i alla fall något vi vill flagga för, gör jag uppmärksamma på. Lite grann om hur vi har tänkt när det gäller kärntekniska anläggningar. Reglerar på tre nivåer. Det är de grundläggande, som sagt, som vi presenterar idag. Vi kommer att ha delar som handlar om kärnkraftverk, konstruktion, utförande av kärnkraftverk, analys, säkerhetsvärdering och redovisning och drift och driftsättning. Vi kommer också ta fram en del som generellt gäller uppförande av nya kärntekniska anläggningar. Den har vi inte påbörjat idag. Sen har vi då under året som gått gjort en utredning internt inom myndigheten hur vi på bästa sätt ska kunna reglera andra kärntekniska anläggningar med tanke på dem. Dess olika karaktär, komplexitet och riskbild. Vi har kommit fram med utredningen, vi börjar rulla igång det arbetet så smått. Och vi har nyligen också börjat detaljplanera och dra igång arbeten när det gäller avveckling av kärntekniska anläggningar. På den tredje nivån, där vi då går in något mer i detalj för olika huvudtyper av komponenter eller andra speciella frågor. Där kommer vi till reglera frågor om hantering av kärnämnen och kärnavfall. Vi kommer att gå in och reglera frågor om tryckbärande anordningar, byggnadsstruktur, reaktorinneslutningar, lyftanordningar. Speciellt när det gäller provnings- och kontrollorgan som existerar både i samhället i stort men även inom det kärntekniska området. Och när det gäller informationssäkerhet. Vi håller på med en utredning när det gäller el- och kontrollutrustning vid kärnkraftverk. När utöver den reglering som sker på anläggningen, om vi behöver gå längre i den regleringen. Vi är inte klara där, så inget ställningstagande är gjort. Vi ligger också lite grann stilla när det gäller frågor om uppdragstagare i kärnteknisk verksamhet som till del styrs av kärntekniklagen. Och skälet till det är att vi tror att det kommer att ske vissa förändringar i lagstiftningen där, inte minst med tanke på det nya kärnsäkerhetsdirektivet som har kommit. Arbetsläget i stort. Ni kan inte se längst bak med små liten text, men i alla fall, vi kom fram med en föreskrift, eller ett förslag till föreskrift om lyftanordningar som idag ligger ute på under hans remiss. Vi har förlängt remisstiden till året ut. Skälet till att den kom ut först som en specialföreskrift har många orsaker, men en viktig orsak är att det finns ett EU-direktiv, maskindirektiv som undantar lyftanordningar i kärnteknisk verksamhet. Och vi har haft en lucka under många, många år i Sverige inom det området. Annars är det ju tänkt, och det är där vi är på väg nu, att det är de grundläggande strålsäkerhetsbestämmelserna som vi ska gå ut med nu och gå ut med under hans remiss idag. Och sen på väg är nu förslag till föreskrift om konstruktion och utformning av kärnkraftverk respektive analys, säkerhetsvärdering och redovisning av strålsäkerhet kärnkraftverk. De kommer vi att släppa på en intern remiss den 19 december och sen någon gång på vårkanten, sen våren. Hoppas vi släpper ut det på underhandsamhet. Och sen kommer i varierande grad föreskrifter att komma ut först internt och sen på underhandsamhet under höst och en bit in på nästa år. Så, nu tänkte jag lämna över till Anders Frank som leder det andra delprojektet, eller projektet. Ja, innan jag började så fick jag en liten lapp i min hand som sa att jag skulle berätta att den här sessionen direkt sänds på webben också. Så vi vill hälsa alla webbtittare hjärtligt välkomna dessutom. Och det betyder också att om det blir sen så att säga frågor i auditoriet så är det viktigt att vi får ut en mikrofon.
så att även de på webben hör frågorna. Ja, det här projektet då som vi då är uppdelat i tre olika delprojekt. Det handlar om att ta fram regler för de verksamheter då som inte är kärnteknisk verksamhet och men som då använder tekniska anordningar och radioaktiva ämnen. Vad menar vi då med tekniska anordningar? Ja, det är då apparater som sänder ut strålning på något sätt. Och ett exempel på det är ju då, som ni kanske många har kommit i kontakt med, röntgenutrustningar som finns hos tandläkare, på sjukhus, hos veterinärer. Men även inom industrin, så kallad industriell radiografering. Inom tekniska anordningar så kommer vi också reglera regler när det gäller acceleratorer som då används, som tullen använder till exempel för att kontrollera gods på sjukhus för strålbehandling, tillverkning av läkemedel, forskning men även inom industrin. Vi har också en arbetsgrupp som jobbar med regler för radioaktiva ämnen och de verksamheter som använder det då. Och vi delar upp det i... Jag ska byta bild där. Så. I öppna strålkällor som vi då kan hitta i laboratorier på universitet, läkemedelsforskning, olika fältförsök och förstås då inom sjukvården. De slutna strålkällorna ser vi inom industrin där det finns kalibreringskällor, nivåvakter, även inom sjukvården, blodbestrålningsapparater och universitet och forskning. De här kommer vi reglera för att, så att säga, skydd, när det gäller skyddet för personalen som arbetar i de här verksamheterna men också för allmänheten som på något vis kommer komma i kontakt med de här verksamheterna. Men dessutom så har vi de fall där man på något vis avsiktligt bestrålar människor i då förstås inom sjukvården och inom tandvården. Och det är det vi kallar för medicinska bestrålningar och det är då det vi kallar det som blir då diagnostiska undersökningar eller strålbehandlingar. Så det blir ju väldigt många olika tillståndshavare från stora industrier, universitet, stora landsting, sjukhus och ner till enskilda enpersonsföretagare. Den enskilda tandläkaren, billackeraren som kommer vara tillståndshavare. Så det är väldigt olika typer. Det är också ganska många, 10 000 olika tillståndshavare om man tar med tandläkarna. Och det här gör ju att utmaningen här blir att få fram regler som fungerar för alla typer av verksamheter. De här reglerna kommer ju också då... de här verksamheterna kommer också att beröras av de grundläggande strålsäkerhetsreglerna som ni kommer få höra mer om senare. Vi har valt att dela upp de här kraven då som vi jobbar med i dels personalstrålskydd, yrkesmässiga exponeringar och skyddet för allmänheten. Och i då medicinska bestrålningar som då bestrålningar patienter, anhöriga, friska försökspersoner och personer som deltar i screeningverksamhet. Det finns också en så att säga, specialfall där man bestrålar människor som inte i medicinskt syfte utan av andra skäl. Yrkesmässiga hälsoundersökningar, rättsliga undersökningar, åldersbestämning av flyktingbarn till exempel. Rättspsykiatriska undersökningar, upptäcka dolda objekt på människokroppen, på flygplatser,
säkerhetskontroller. De här då icke-medicinska bestrålningar kommer vi, har vi börjat planera. De har inte kommit igång än, men det kommer att, vi kommer börja jobba med dem under 2015. När det gäller de här yrkesmässiga exponeringarna så kommer vi dela upp dem i, som det ser ut nu i alla fall, i två delar. Dels gemensamma regler som ska gälla för alla verksamheter. Från landstinget till tandläkaren eller bilakeraren. Men också där det behövs verksamhetsspecifika regler för då, ja, veterinärer, universitet, sjukhus, tandvård, bilverkstäder. Och förutom det då så kommer speciella föreskrifter om medicinska bestrålningar och icke-medicinska bestrålningar. Arbetsläget är stort då. Som ni redan har hört så kommer de grundläggande reglerna ut på underhandsremiss nu, idag. De medicinska bestrålningarna, föreskrifterna om dem, planerar vi att skicka ut på underhandsremiss i vår, våren 2015. Och som det ser ut då så kommer underhandsremissen för då det här personalstrålskyddsföreskrifterna, tekniska anordningar av radioaktiva ämnen, ut på underhandsremiss någon gång runt sommaren. Och som sagt, icke-medicinska bestrålningar är på planeringsstadiet och de sätter vi igång med nästa år. Så, då lämnar jag över till Lars igen. Så, då ska jag bara ta lite kort om. Nu har ni hört det här ordet, internremiss och underhandsremiss. Så vi har lagt upp hela det här arbetet så att vi ska ha fyra steg. Där vi börjar med, när arbetsgrupperna har tagit fram sina förslag, så kör vi en första internremiss inom myndigheten. Sen som vi startar idag så går vi ut med en underhandsremiss till närmast berörda. Det är alltså en begränsad utskick till skillnad på den slutliga remissen. Där vi också då begär in underlag för våra konsekvensutredningar. Vi kommer att bearbeta det som kommer in och sen tar vi en andra internremiss. För att sen gå till den slutliga formella remissen. Då vi går ut brett till alla berörda. Och det inkluderar ju även andra myndigheter i Sverige. Konsekvensutredningar ska vara med. En hel del av de föreskrifter vi tar fram kommer att behöva anmälas till EU-kommissionen. Enligt olika fördrag. Och det finns ett direktiv om tekniska regler som säger att nationella föreskrifter som på det ena eller andra sättet berör den fria rörligheten av produkter och tjänster inom unionen, då ska anmälas till kommissionen som i sin tur sen kommer att skicka det vidare till alla medlemsstater. Och då inträder dessutom automatiskt stoppperiod innan vi får gå vidare. Lite kort om det här med konsekvensutredningar. Det har skärpts successivt över åren. Det gäller både svenska myndigheter och det gäller svenska regeringen. Att när man tar fram förslag till regler, tvingande regler, så ska man också reda ut konsekvenserna. Och det finns en statlig delegation som jag tror numera har blivit permanentad. Regelrådet, smart i uppgift att granska alla konsekvensutredningar som kommer fram. När vi nu går ut med underhandsremiss så kommer vi också, som ni ser i de mapparna ni har fått ut, att begära underlag för de konsekvensutredningar vi ska göra och som ska vara en del av det beslutsunderlag som ligger till grund för generaldirektörens beslut om föreskrifterna. Och de ska med ut i de formella remisserna. Men det är också viktigt att under det vidare arbetet, när vi nu har jobbat fram förslag, vi ska och gör naturligtvis som en seriös och vederhäftig myndighet bedömningar av de krav vi föreslår, vad det kan innebära. Men som myndighet har vi ju svårt att sitta och räkna på pengar och konsekvenser mer i detalj. Och det är därför vi går ut och frågar. Så att detta också kan vara en viktig input i vårt vidare arbete att göra kostnadsnytta bedömningar. Så, innan vi nu går in på
mer om de grundläggande strålsäkerhetsbestämmelser, så finns det möjligheter för er att ställa frågor på vårt arbete i stort och de planer vi har. Om inte, så fortsätter vi nu. Det är lite pyssel med det här, som vanligt. Så, tror jag att den sitter. Ja, hallå. Jag heter Petra Sjöström. Arbetar på avdelningen för kärnkraftssäkerhet, enheten för människa, teknik och organisation. Jag är delprojektledare för delprojektet grundläggande bestämmelser. Och ska vi se om jag får till det här. Det gör jag inte. Jag håller i den. Så. Ja, vårt delprojekt består av en arbetsgrupp och en stödgrupp. I arbetsgruppen ingår, förutom jag själv, Anke Hägg, enheten för anläggningsstrålskydd, Helene Jönsson, enhet för yrkesverksamhet och Thomas Lövgren, juridiska enheten. Delprojektets stödgrupp består av Marcus Forsberg, enheten för drifttillsyn, Birgitta Ekström, enheten för anläggningsstrålskydd, Sven Richter, enheten för medicinska bestrålningar, Mikael Åkerholm, enheten för kontroll och skydd, Henrik Efraimsson, enheten för drift och avveckling, Johan Berg, enheten för beredskap, Thomas Hernell, enheten för systemteknik, och Rickard Holtzwart, enheten för yrkesverksamhet. Arbetet bedrivs ju givetvis också i nära samarbete med vår projektledare Lars och övriga delprojekt. Grundläggande bestämmelser omfattar 6 kapitel. Kapitel 1 tar upp tillämpningsområde och definitioner. Kapitel 2, grundläggande strålsäkerhetsprinciper. Kapitel 3, organisation, ledning och styrning av verksamheten. Kapitel 4, skydd av arbetstagare. Kapitel 5, skydd av allmänhet och miljö. Och slutligen kapitel 6, dispens. Jag kommer att gå igenom kapitel 1, delar av kapitel 2 och kapitel 3 om organisation, ledning och styrning. Helene Jönsson kommer att berätta om kapitel 4. Skydd av arbetstagare, Anke Hägg och tar upp kapitel 5. Vi går igenom vad respektive kapitel omfattar i stort och tar upp exempel på bestämmelser. Okej, som Lars berättade då. Grundläggande bestämmelser gäller för tillståndspliktig verksamhet med joniserande strålning. Och vi kommer att ta fram nya föreskrifter för anmälningsplikt och undantag från då hela eller delar av strålskyddslagen för vissa verksamheter. Det är ett arbete som kommer att påbörjas i januari 2015 och kommer ingå som en del i delprojektet för grundläggande bestämmelser. Där förslaget till anpassad tillämpning, som vi kallar det för, det vill säga att dela in verksamheterna i tillståndspliktig verksamhet, anmälningsplikt och undantag, är framtaget med utgångspunkt från EU:s strålskyddsdirektiv och IAEA, som tar upp riskanpassad reglering och tillsyn. Utöver tillämpningsområdet så finns i kapitel 1 även definitioner av ingående termer där vi bland annat definierar strålsäkerhet. Strålsäkerhet definieras som en gemensam benämning som omfattar strålskydd, säkerhet, fysiskt skydd och nukleär icke-spridning. Och termen används endast i det fall då vi avser alla aspekter. Strålskydd
definieras som skydd av människa och miljö mot skadlig verkan av strålning genom berättigande av användning, optimering av skyddsåtgärder samt begränsning av stråldoser och exponeringsrisker. Säkerhet. Skydd mot skadlig verkan av strålning genom hög kvalitet i konstruktion och drift, förebyggande av fel på utrustning, felaktigt handlande eller annan omständighet som kan leda till olycka samt haverihantering och begränsning och fördröjning av utsläpp om en olycka ändå sker. Fysiskt skydd definieras som skydd av verksamheter, anläggningar och utrustningar mot intrång, obehörigt handhavande, stöld, sabotage eller annan påverkan som kan medföra skadlig verkan av strålning. Och slutligen nukleär icke-spridning. Åtgärder som på både nationell och internationell nivå syftar till att hindra spridning av kärnvapen samt verifiera att sådan spridning inte äger rum. Och där vet jag inte om du ville fylla på lite, Lars, eller? Och det är ju de som framgår, det är framförallt kontroll av kärnämne. Det riktar sig till de anläggningar där kärnämne finns, det vill säga uran, plutonium, i den fall det finns thorium. Och se till att kontrollera i enlighet med internationella avtal hur det kommer in i Sverige, hur det används och hur det går ut och landet igen. Okej, kapitel 2, grundläggande strålsäkerhetsprinciper. Här har EU:s strålskyddsdirektiv och IAEA:s Safety Fundamentals varit vägledande för de grundläggande strålsäkerhetsprinciper som tas upp i kapitlet. En viktig princip har varit att bestämmelserna här ska vara på en grundläggande nivå för att specificeras längre ner i föreskriftsstrukturen. Bestämmelser som tas upp i kapitlet är bestämmelser om att identifiera, värdera och hantera händelser och förhållanden, barriärer och djupförsvar, berättigande, optimering, dosgränser och dosrestriktioner, bästa möjliga teknik och även bestämmelser om informationssäkerhet, fysiskt skydd och beredskap. Första paragrafen i grundläggande bestämmelser säger att innan en verksamhet påbörjas, under en tid som den bedrivs och när den avvecklas, ska händelser och förhållanden som kan påverka strålsäkerheten identifieras, analyseras och värderas. Analysen ska anpassas efter verksamhetens art och omfattning. Med händelser och förhållanden avser vi här allt från verksamhet under normala förhållanden till incidenter och olyckor som har betydelse för strålsäkerheten. Av bestämmelsens andra stycke framgår att åtgärder fortlöpande ska genomföras så att verksamheten bedrivs på ett strålsäkert sätt. IAEA tar ju upp barriärer och djupförsvar och enligt IAEAs grundläggande säkerhetsprinciper ska incidenter, olyckor och konsekvenser av sådana förebyggas genom användning av barriärer och djupförsvar. Enligt den andra bestämmelsen i kapitel 2 ska verksamheten ha barriärer och ett anpassat djupförsvar. Det här kommer givetvis att se olika ut beroende på verksamhetens art. Och när ni läser i vägledningen så kommer ni läsa att här återstår ett arbete för oss, arbetsgruppen, att ta fram exempel på barriärer och djupförsvar inom olika verksamhetsområden. Det finns en definition på djupförsvar också i kapitel 1. Där djupförsvar definieras som tillämpning av flera efterföljande och oberoende tekniska, organisatoriska och administrativa åtgärder för att förhindra uppkomst och utveckling av händelser och förhållanden
samt för att bibehålla effektiviteten hos de barriärer som placerats mellan en strålkälla och arbetstagare, allmänhet och miljö. Har jag lovat att säga ett par ord om de grundläggande strålskyddsprinciperna, berättigande, optimering och dosbegränsning. Det här är ju de gamla vanliga principerna som vi väl känner igen, som ICRP har formulerat och som vi lever efter. Egentligen inga konstigheter, men värt att säga när vi pratar om berättigande, så är det ju så att berättigande utav en verksamhet, det sker ju på olika nivåer beroende på vilken typ av verksamhet det är. När vi till exempel pratar om den stora frågan om vi ska ha kärnkraft eller inte i Sverige, så är det ju ingenting som ligger på SSM att besluta ensamt, utan det är ju regeringen under tillståndsprövningen som tar ställning till berättigandet där. När det gäller övriga verksamheter med strålning, så är det ju SSM som tar ställning till berättigandet. Antingen när man genomför tillståndsprövningen av verksamheten eller när man väljer att en verksamhet inte behöver tillståndsprövas, utan vi använder ett annat sätt. Det vi kan reglera i den här föreskriften som vänder sig till er tillståndshavare, det är ju vad ni kan göra på era nivå. Och det är det ju så här att alla beslut som på något sätt påverkar en exponeringssituation genomgår ju också en sorts berättigande prövning. Och det är det enda som kan komma in på den här nivån. Så att berättigande är ju en princip som måste återfinnas på en högre nivå, lag- och förordningsnivå. Och det är någonting som, precis som Lars sa i början av presentationen, kommer att hanteras i samband med lagöversynen då. I vårt föreskriftsförslag så kommer den tredje paragrafen att ha den här lydelsen nu när den går ut. I samband med ett beslut i en verksamhet som kan påverka en exponeringssituation ska berättigandet prövas så att nyttan med beslutet är större än de negativa effekterna. Och hur man tar ställning till det här ska framgå av ledningssystemet. När det gäller optimering så är det ju inga konstigheter där heller. Utan optimering innebär ju att sannolikheten för att exponeras, antalet personer som exponeras och de individuella doserna ska hållas så låga som det är rimligt möjligt med hänsyn tagen till samhälleliga och ekonomiska faktorer. Och det är ju ingen förändring i begreppet mot det sätt som vi jobbar med strålskydd och optimering idag. Och paragrafen kommer att få en formulering som ser ut på det här viset. Och tanken är att vi har valt att peka på att det här ska framgå av de ledningssystem som finns hos verksamhetsutövarna. Ja, lite kort. Vi har fört in i de här förslaget till regler nu som går ut att verksamheten ska bedrivas med tillämpning av bästa möjliga teknik. Både strålskyddslag och kärntekniklag hänvisar till miljöbankens allmänna hänsynsregler. Och där finns den här bestämmelsen. Som då, och vi har haft den tidigare, för er som kommer från anläggningssidan känner igen den från portalparagrafen i våra allmänna säkerhetsföreskrifter idag. Där det finns krav på att föreskrifterna ska tillämpas med beaktande av bästa möjliga teknik. Sen vid tillämpning gäller ju också de skälighetsregler som finns i miljöbalken, att det ska göras en avvägning vad som är rimligt när man ska tillämpa bästa möjliga teknik. Och sen när det gäller anläggningar, då ska den här regeln också tillämpas parallellt med en grundläggande bestämmelse som vi kommer att reglera bland annat i föreskrifter om konstruktion och utformning, om beprövad teknik eller proven design, som finns reglerad i kärnsäkerhetskonventionen. Så det ska tillämpas parallellt för att komma fram till vad som är bästa möjliga teknik. Så, i kapitel 2 finns
Även bestämmelser om beredskap och beredskapsplaner. 9 paragrafen säger att verksamheten ska ha beredskap för sådana nödsituationer som identifieras enligt 1 paragrafen. Och det var den jag tog upp först. Det innebär att ett flertal verksamheter inte kommer ha några nödsituationer och kommer inte heller att beröras av de bestämmelserna. Vi tänker att det är kärntekniska anläggningar och komplexa anläggningar som ESS som kommer att beröras av de här bestämmelserna. Mm. Det var det vi hade tänkt ta upp om kapitel 2. Och frågan är om det passar med en kort bensträckare, tror jag.
Okej, välkomna tillbaka. Innan jag går in på kapitel 3, har ni några funderingar kring det vi har gått igenom hittills, alltså kapitel 1 och 2? Nej? Okej. Då går vi in på kapitel 3 som heter organisation, ledning och styrning av verksamheten. Kapitel 3 omfattar bestämmelser om organisation, ledningssystem, säkerhetskultur, internrevision, kompetens och lämplighet i övrigt, arbetsförutsättningar, erfarenhetsåterföring och utredning av händelser. Vad gäller kapitel 3 så har flertalet av bestämmelserna som tas upp där funnits sedan tidigare, men har uttryckts på olika sätt i våra föreskrifter. Förslaget kommer att innebära en enhetlig reglering inom området för all tillståndspliktig verksamhet. Nytt är att förslaget till bestämmelser fokuserar på utveckling av strålsäkerhet i en större utsträckning än vi gjort tidigare. Och bestämmelsen om säkerhetskultur är helt ny. Första paragrafen i kapitel 3 om organisation säger att verksamheten ska bedrivas med en organisation som är utformad och har tillräckliga ekonomiska, administrativa och personella resurser för att upprätthålla och utveckla strålsäkerheten på kort och lång sikt. Ja, den här bestämmelsen syftar ju till att verksamheten ska bedrivas med en organisatorisk struktur och de resurser som behövs för att upprätthålla och utveckla strålsäkerheten. Bestämmelsen säger att organisationens ändamålsenlighet ska gälla på kort sikt, men att det även krävs en långsiktig planering. Den här bestämmelsen kommer att ersätta den tidigare strålskyddsorganisationen som finns i ett flertal föreskrifter och för olika verksamhetsområden. Bestämmelsen om organisatoriska ändringar har kopplingar till bestämmelsen om organisation och en annan om tydlig ansvars- och befogenhetsfördelning. Och den syftar till att förtydliga hanteringen av organisatoriska ändringar så att sådana kan göras på ett sätt som innebär att strålsäkerheten kan upprätthållas under perioden då man genomför förändringar och sedan utvärderas. Bestämmelsen om ledningssystem säger att verksamheten ska ledas, styras, utvärderas och utvecklas med stöd av ett ledningssystem som är så utformat att kraven på strålsäkerhet tillgodoses samordnat med övriga krav på verksamheten. Och vidare att ledningssystemet ska vara dokumenterat, aktuellt, ändamålsenligt och anpassat för den aktuella verksamheten. Den här bestämmelsen kommer att ersätta tidigare bestämmelser om kvalitetssäkringsprogram och kvalitetshandbok. Bestämmelsen om säkerhetskultur, som jag sa tidigare, är helt ny och har kopplingar till bestämmelsen om ledningssystem. Och säger att ledningssystemet ska användas för att stödja och främja en god säkerhetskultur. Säkerhetskultur definieras i kapitel 1 som den samling kännetecken och attityder i organisationer och hos individer som i alla situationer medför att strålsäkerhetsfrågor får den uppmärksamhet som deras betydelse kräver. Och bestämmelsen syftar ju då till att verksamheten bedrivs med en god säkerhetskultur. Bestämmelser om internrevision har funnits sedan tidigare, men har också uttryckts på olika sätt. Enligt bestämmelsen ska ledningssystemets tillämpning och ändamålsenlighet systematiskt och regelbundet granskas av en revisionsfunktion. Syftet är att på ett systematiskt sätt följa upp hur ledningssystemet tillämpas, men också ständig förbättring av ledningssystemets ändamålsenlighet.
Paragraf 9 om internrevision är ett förtydligande jämfört med tidigare bestämmelser och säger att det ska finnas ett revisionsprogram där revisionsområden anges med hänsyn till den strålsäkerhetsmässiga betydelsen av verksamhetens aktiviteter och eventuella processer. Kompetens är ett stort avsnitt i kapitel 3. Och det har funnits grundläggande bestämmelser om kompetens sedan tidigare. Och förslaget innebär förtydliganden om vad som förväntas inom området. Kapitel 3 omfattar även bestämmelser om strålskyddsexpert och strålskyddsuppgifter i enlighet med EU:s strålskyddsdirektiv. Bestämmelsen om arbetsförutsättningar är helt ny också för en del verksamheter. Andra har haft den sedan tidigare. Enligt bestämmelsen ska tillståndshavaren på ett systematiskt sätt se till att de som arbetar i verksamheten ges de förutsättningar som behövs för att kunna arbeta på ett strålsäkert sätt. Och samspelet människa, teknik och organisation ska beaktas. Samspelet människa, teknik och organisation definieras i kapitel 1 som ett systemperspektiv på hur strålsäkerhet påverkas av relationen mellan människans förmågor och begränsningar, teknisk utrustning och omgivande miljö, samt organisationen och de förutsättningar som denna ger. Samspelet människa, teknik och organisation, eller systemperspektivet, innebär en socioteknisk syn på strålsäkerhet som fokuserar på samspelet mellan ingående delar, snarare än på delarna i sig. Begreppet har haft en stark koppling till reaktorsäkerhet, men har under de senaste åren fått en vidare tillämpning inom ett flertal områden där säkerhet är en kritisk faktor. Slutligen då ett antal bestämmelser om erfarenhetsåterföring och utredning av händelser. De här bestämmelserna syftar till att tillståndshavaren fortlöpande ska tillvara och dra lärdomar och erfarenheter för att vidareutveckla strålsäkerheten. Bestämmelser om utredning av händelser har funnits sedan tidigare i ett flertal föreskrifter och har också uttryckts på olika sätt. Och förslaget innebär en enhetlig reglering och förtydligar också vad som förväntas inom det här området. Det var vad jag tänkte ta upp om kapitel 3. Några frågor? Nej. Så, tack Petra. Då ska jag gå vidare med nästa avsnitt, kapitel 4. Och det är jag som är då Helene Jönsson. Det här avsnittet handlar om skydd av arbetstagare. Och tyvärr så är det inte mycket nyheter i det här avsnittet. Det är väldigt mycket samma som förut. Det är huvudsakligen två föreskrifter som går ihop. 2008:51 som hanterar personalstorskydd. Där finns idag det som står om dosgränser, kategoriindelning av lokaler, personal, mätning, rapportering av doser och läkarundersökningar. Och så är det då 2008:52 som hanterar externa personer. Det finns också vissa andra krav eller bestämmelser som vi har lyft upp till den här grundläggande nivån. Krav som har funnits i till exempel personalstorskydd vid kärntekniska anläggningar som vi har ansett att det här är krav som skulle funka för alla tillståndspliktiga verksamheter. Det finns också andra krav som har funnits i flera av våra föreskrifter som ju då är riktade mot olika verksamheter där vi har tagit kraven och lyft upp till en gemensam nivå för alla. Sen är det då väldigt mycket av de här bestämmelserna i det här avsnittet eller skydd av arbetstagare baseras på det strålskyddsdirektiv som finns. Och som, dels det som finns idag och det är då det som ska implementeras nu och kommer att gälla från 2018. Så att, ja, ingen kioskvältare, men det finns några nyheter faktiskt.
En är att vi tar bort begreppet externa personer. Vi kommer inte använda det i våra föreskrifter. En anledning är ju att en arbetstagare, oavsett vem som är arbetsgivare, den personen ska ha samma strålskydd, samma förutsättningar, samma rättigheter. Strunt samma vem som betalar lönen egentligen. Så att när det gäller arbetstagare, ja då menar vi ja, inhyrd personal, konsulter. Vi menar alla över 18 år, säga studerande, lärlingar. Ingen under 18 år får jobba med strålning. Men alla som jobbar är då arbetstagare. Avsnittet är indelat. Jag kommer gå igenom lite grann respektive säga, del. Det finns en del som hanterar dosgränser och dosrestriktioner. Väldigt lika det som finns idag. Alltså dosgränser för om man jobbar arbetstagare, om man jobbar med strålning. Det finns dosgränser för om man är mellan 16 och 18 år. Det finns ett avsnitt som hanterar hur man ska utforma då anläggning, lokal eller arbetsplatser. Här ligger då det som är kategoriindelning av lokaler, så kontrollerat eller skyddat område. Lite grann hur man kanske ska konstruera arbetsplatsen beroende på vad man jobbar med så att man inte sprider radioaktiva ämnen till exempel. Ett avsnitt hanterar information till arbetstagare. Det är ganska kort avsnitt, men det är ju vad ska en arbetstagare ha för information innan man börjar jobba. Alltså antingen som nyanställd eller om man nu är redan anställd och kanske byter arbetsuppgifter. Där finns också information, vilka rättigheter har man som arbetstagare. Till exempel är man gravid så har man rättigheter att jobba med annat. Ett ganska långt avsnitt om dosmätning och dosuppgifter. Här finns då tydligt när man ska mäta doser. Precis som idag är man kategori A-personal så ska man ha en dosimeter. Och de doserna ska rapporteras in till ett nationellt dosregister. Och även krav och bestämmelser kring dospass. Och det är då samma, i princip samma som det som gäller idag. Sista avsnittet handlar om medicinska kontroller för arbetstagare. Och det är ett system som vi redan har idag. Här kommer vara lite förändringar. Jag kommer gå igenom det lite längre fram. Dosgränser. Det är en nyhet ju att dosgränser för ögonlinserna har sänkts. Och det kanske de flesta av er redan känner till. ICRP kom med en rekommendation för ett tag sedan att sänka den här dosgränsen. Och det är på grund av att man har sett att det är ökad risk för skador på ögats lins på grund av strålningen. Så att här, i de här föreskrifterna så sänks det till 20 millisievert för arbetstagare, 15 millisievert för lärlingar och studerande som då är mellan 16 och 18 år. Och 15 millisievert är den nivån som finns för allmänheten redan. Och det här är då också, i och med det här, den här implementeringen så för vi också in EUs direktiv där de här dosgränserna kommer in. Vi kommer också ändra på dosgränsen för arbetstagare. Idag så står det ju formulerat att man får lov att ha 100 millisievert under en femårsperiod. Under enstaka år 50 millisievert. Vi kommer ändra det till att det blir 20 millisievert för varje år helt enkelt. När det gäller medicinska kontroller så gör vi en ny tolkning av de bestämmelser som finns och de krav som finns i EUs direktiv. Idag så är det ju, vi vill att det här ska vara individuellt för varje arbetstagare. Idag är det inte individuellt. Idag ska alla göra en läkarundersökning vart tredje år om man nu är så här, kategori A-personal. Det gäller ju inte övrig personal, bara om man är kategori A. Läkarundersökning var tredje år och däremellan då en hälsodeklaration. Och det gäller ju för alla. Vi vill att det här ska individualiseras så det är egentligen bara de som behöver en läkarundersökning som ska behöva göra det. Det ska baseras på så här, personen, den personens hälsotillstånd, de sjukdomar eller vad man nu har. Kombinerat med vilka arbetsuppgifter personen ska utföra. Och utifrån det så kanske vissa blodprov eller vissa undersökningar behöver tas
för att kontrollera att personen kan utföra sina arbetsuppgifter helt enkelt. Vid den första läkarundersökningen som då ska göras innan man börjar jobba så tittar läkaren igenom hälsostatus på personen. Läkaren har fått information om vad det är för arbetsuppgifter och gör sedan en bedömning hur ofta behöver den här personen komma på en liknande läkarundersökning. Hur ofta behöver man följa upp personen med om man nu behöver ta blodprov eller kontrollera syn eller kontrollera någonting annat. Och sen ska då läkaren göra en tjänstbarhetsbedömning på det. På samma sätt som idag med om man är lämplig under vissa förutsättningar eller olämplig att utföra arbetsuppgifterna. Precis som idag. Precis som idag så är det en årlig tjänstbarhetsbedömning. Idag är det ju läkarundersökning var tredje år och däremellan hälsodeklaration. Men de nya bestämmelserna så är det upp till den här individuella planen om det ska vara en läkarundersökning eller en hälsodeklaration. Det betyder att för vissa personer så kanske det blir läkarundersökning varje år. Det kan bli ännu tätare om man vill det eller om det behövs. Men för andra personer som är friska och inte har några bekymmer och det inte tillkommer någonting nytt så är det en hälsodeklaration varje år tills dess att personen slutar eller det uppkommer någonting. Så att de här bestämmelserna är nu en lättnad jämfört med de tidigare bestämmelserna. Vi ser att det kommer inte behövas lika mycket läkarundersökningar som förut eftersom huvuddelen av arbetstagarna inte har några problem. En annan nyhet när det gäller medicinska kontroller och läkarundersökningar det är att när man slutar sina arbetsuppgifter så har man rätt till att följas hos läkaren. Precis som man har gjort tidigare. Och det här är då ett nytt krav som kommer i och med EUs strålskyddsdirektiv. Så att när arbetstagaren slutar så går arbetstagaren in i det vanliga hälsosystemet och följs där. Det var vad jag tänkte säga om det här avsnittet. Några frågor? Förlåt, du ska få en mikrofon. Tackar. Jag har en fråga på just det sista där. Är det inte lite motsägelsefullt att man har rätt till uppföljning om läkaren anser det nödvändigt? Ja, du har rätt, men du kan också tacka nej till det. Du behöver inte följas upp om du inte vill. Okej, då förstår jag. Ja. En fråga till här borta. Jag får motionerna som inte... Den är på, så det är bara att prata. Okej. En undring det här med läkarundersökningar om det kan ställa till det om olika länder har olika regler om till exempel en svensk åker till andra länder och jobba. Mm. Eller är det då läkarintyget som styr? Vi kan ju inte kontrollera hur andra länder gör sina bedömningar men här i vårt regelverk så är en motsvarande läkarundersökning i annat land gäller lika bra som en svensk läkarundersökning. Och när det är då EU så är det godtagbart rakt av. Kommer personen från ett annat land och då får man se vad är det för intyg som kommer. Okej, då lämnar jag över till Anki. Tack Helene. Ska vi säga några ord om kapitel 5 som handlar om skydd av allmänhet och miljö. Det är uppdelat i 6 olika avsnitt kan man säga. Det första avsnittet handlar om radiologiska konsekvenser till allmänhet och miljö, utsläpp av radioaktiva ämnen, radioaktivt avfall, friklassning utav avfall, material, lokaler, mark, byggnader. Avveckling av verksamheten och slutligen finansiell säkerhet.
Om vi tittar lite närmare på vad vi avser med en utredning av radiologiska konsekvenser, vad är det för något? Ja, den här utredningen är ju något som kopplar väldigt mycket till den värdering av händelser och förhållanden som man ska göra enligt 2 kapitlets 1 paragraf. Den här utredningens utformning kommer att ha eller vara anpassad beroende på vilken verksamhet du har. Har du en verksamhet där du inte hanterar uppdrag strålkällor till exempel, du kanske bara har en enkel röntgenutrustning, då kommer du ju inte ha några utsläpp av radioaktiva ämnen. Och då faller ju allting som handlar om utsläppsvägar och rapportering av utsläpp förstås. Så att här finns det en koppling tillbaka till kapitel 2. Men den här utredningen ska då, där det så är relevant, beskriva de utsläppsvägar som finns ifrån respektive verksamhet. Den ska beskriva de övervakningssystem som finns vid verksamheten. Det kan ju vara allting ifrån mätningar i skorstenen till en enkel loggbok på vad man häller ut i vasken på laboratorier och sjukhus och liknande. Det ska också finnas en beskrivning av de förväntade utsläppens storlek, sammansättning, både nuklidspecifikt men också kemiskt fysikaliskt. Det ska också finnas en beskrivning av de förväntade doserna till allmänheten. Också en beskrivning hur man har beräknat dosen till allmänheten. Här beror det ju väldigt mycket på vilken typ av verksamhet vi pratar om. Pratar vi om en kärnteknisk verksamhet, ett kärnkraftverk, så vet vi att det krävs väldigt avancerade beräkningsmetoder för att fastställa dos till allmänheten. Medan det för en enkel verksamhet kanske räcker till och med att använda sig av antagandet av en punktkälla och räkna dos till representativ person på det viset. Det här är hela tiden frågan om ett graded approach. Den här utredningen ska också omfatta uppkomst av radioaktivt avfall och förstås planer för att ta hand om det här avfallet. Om vi tittar på utsläpp av radioaktiva ämnen ifrån en verksamhet som då har förväntats eller inte kunna uteslutas ha detta, så ska man ju har vi en bestämmelse som handlar om konstruktion och utformning av verksamheten, anläggningen och lokalen. Här kan det ju vara allt ifrån hur ventilationssystemen är utformade till för större kärntekniska anläggningar kan vi prata om fördröjningssystem, vi kan prata om filter, vi kan prata om undertryck. Så det här har vi ett typiskt exempel på graded approach. Den här bestämmelsen tar också upp frågan om tillträdesbegränsning. Det ska ju finnas en tanke att allmänheten inte ska kunna komma in i verksamheten. Och det gäller ju både stora och små och bli bestrålade i onödan så att säga. I föreskriften finns det också en bestämmelse som handlar om vilken metod man ska använda för att beräkna dos till allmänheten. Att vi använder oss av beräkning till representativ person och hänvisar då tillbaka till ICRP och hur den metodik som där rekommenderas. Det finns också en begränsning utav utsläppens storlek. Och därför tar jag fram den här bilden. Därför att återigen, vår föreskrift som vi pratar om nu riktar sig till tillståndshavaren. Här kan vi bara begränsa utsläppen från vardera verksamhet. Den dosgräns som gäller för allmänheten, 1 millisievert per år, den kan vi inte ställa i den här föreskriften. Den kommer att komma på en annan nivå. Den finns idag i 51an så vi säger. Den kommer att hamna på rätt plats i vårt regelsystem. Men den kommer inte att hamna här. Det den här föreskriften föreslår för dosbegränsning, det är att man inför en dosrestriktion på 0,1 millisievert för varje verksamhet. Och fokusera på att optimering ska göras under denna dosrestriktion. Allt för att säkerställa att den individ som kan bli exponerad av flera verksamheter
med god marginal kommer att få en dos i slutändan som understiger en millisievert per år. Men det är alltså SSMs uppgift att se till att individen är tillräckligt skyddad, det vill säga att dosen ligger under en millisievert per år i effektiv dos. Sen finns det även en dosbegränsning på 15 millisievert per år till ögats lins för allmänheten och 50 millisievert per år på en yta på en kvadratcentimeter. Men de dosgränserna kommer att hamna på annan plats i regelstrukturen. Vi kommer också, det finns också bestämmelser som handlar om övervakning av utsläpp. Och här har vi återigen den anpassade tillämpningen, the graded approach. Ett övervakningssystem för utsläpp kan ju se väldigt olika ut. En enkel verksamhet, ett enkelt övervakningssystem, ett kärnkraftverk, avancerade mätutrustningar i skorsten, mätningar på vattenutsläppen, övervakning i miljön, provtagningar av allt från havsvatten till biota. Vi har också en bestämmelse som handlar eller ger en möjlighet för vissa verksamheter, inte kärntekniska verksamheter, inte stora verksamheter, udda verksamheter som ESS till exempel. Inte heller avfallshanteringsverksamheter som har som affärsidé att just kvittbli avfall, har en möjlighet att släppa ut mindre mängder radioaktiva ämnen i det kommunala avloppssystemet. Det här regleras idag enligt 2010:2, den föreskrift som handlar om utsläpp och avfall från verksamheter med öppna strålkällor. I huvudsak kommer kraven för dessa att vara likadana. Bara det att siffrorna har ändrats något, anpassats till det nya EU-strålskyddsdirektivet. Det kommer att finnas krav på rapportering av utsläpp för de anläggningar som har några utsläpp. Radioaktivt avfall. Här kommer det att finnas bestämmelser om att uppkomsten av avfall, radioaktivt avfall, ska begränsas. Att man ska använda, att man ska begränsa det så långt som det är rimligt möjligt genom att använda bästa möjliga teknik. Det kommer att införas krav på avfallsplan, det vill säga det ska finnas en plan för det avfall som förväntas uppkomma i verksamheten. Det ska finnas en plan för hur det ska omhändertas. Och det avfall som finns i verksamheten ska också dokumenteras. Sen nästa avsnitt handlar om friklassning. Idag finns det två föreskrifter som hanterar friklassning. Dels friklassningsföreskriften som idag gäller för alla verksamheter med strålning, SSM FS 2011:2, och också föreskriften som jag nyss nämnde som handlar om utsläpp och avfall från verksamheter med öppna strålkällor, SSM FS 2010:2. I huvudsak ska jag säga har vi försökt att föra in de krav som finns i dessa två föreskrifter så oförändrade som är möjligt och ändå ta hänsyn till det nya strålskyddsdirektivet. Reglerna rörande friklassning gäller både material, lokaler, byggnader och mark. Det finns bestämmelser om de åtgärder som behöver vidtas för att genomföra en friklassning. Det finns bestämmelser om kontrollprogram. Det finns en bestämmelse som säger att det inte är okej att späda ut material i syfte att friklassa materialet. Alltså en medveten utspädning med friklassning som syfte. Det är inte okej. Det kommer att finnas friklassningsnivåer i denna föreskrift. Avveckling hoppar jag direkt till, back-end. Det kommer att införas en bestämmelse om att det ska finnas en avvecklingsplan för verksamheten. Även här, graded approach,
Enkel verksamhet, enkel avvecklingsplan, komplex anläggning, mycket mer komplex, större krav på vad avvecklingsplanen ska innehålla. Men gemensamt för alla verksamheter är att det också finns bestämmelser för de åtgärder som man gör innan avvecklingen. Det är ju så att beroende på hur man utformar en verksamhet och hur man bedriver en verksamhet kan ju avvecklingen vara olika svår att genomföra. Så det är väldigt viktigt att man har det här tänket med sig redan under driften och kanske redan då verksamheten startar. Sen finns det även då bestämmelser om åtgärder vid själva avvecklingen. Sen som sista bestämmelse i det här kapitlet har vi infört en bestämmelse som hanterar eller handlar om finansiell säkerhet. För det är ju ändå väldigt viktigt att man när verksamheten ska avslutas, att det finns pengar att genomföra avvecklingen i enlighet med den avvecklingsplan som man då har. Och att man på något sätt har säkerställt, tänkt igenom, vad kommer det här att kosta? Och kan man ta hand om det radioaktiva avfall, har man pengar att betala den slutliga omhändertagandet? Ja, det här var kortfattat det kapitel 5 handlar om. Frågor, funderingar? Där hade vi en ögonblick. Där uppe. I den tidigare författningssamlingen för medicinska bestrålningar så fanns det en bilaga med strålskärmning och lokalers utformning som säkerställde att man uppfyllde 0,1 dosrestriktionen på 0,1 millisievert. Kommer något sådant finnas i någon annan del eller kommer det helt tas bort? Det finns, i nuläget finns det inte mer den här bestämmelsen, men vi har hela tiden en pågående diskussion mellan vårt projekt och de underliggande projekten som Anders Frank då är projektledare för. Så vi kommer att hantera den frågan, men lösningen är inte klar än. Tack. Flera frågor? Jag vet inte om den här frågan ska ställas till dig eller till Helen, men kommer ni att skilja på personer som tillhör allmänheten, som är anhöriga, som är ledsagare eller som frivilligt ställer upp att bli exponerade av olika tveksamma eller motiverade syften? Tidigare var det ju lite så att säga, olika dosnivåer. Jag tror till och med Anders Frank kanske är den allra bästa att svara på den. Ja, det är helt okej. Jag tackar för förtroendet. Alltså när det gäller anhöriga, de ingår i den gruppen som kallas för medicinska bestrålningar. Och där finns det ju nog inga dosgränser. Sen kommer det finnas dosrestriktioner när det gäller till exempel då, när man gör behandlingar med radioaktiva ämnen. För hur anhöriga och allmänheten, eller vilka åtgärder man ska vidta för att skydda allmänhet och anhöriga. Flera funderingar? Staffan? I dagsläget ska vi beskriva utsläppen, egentligen radiologiska konsekvenser, vad det har för konsekvenser på människor. Finns det något motsvarande på radiologiska konsekvensbeskrivningar för det som inte berör människor utan övrigt i miljön?
Det där är ju en frågeställning som är under utveckling. Det pågår ju internationellt arbete om kriterier för skyddet av miljön. Det här är inte en enkel fråga. Det finns inga dosgränser eller motsvarande för skyddet av miljön. Vi ligger lite lågt just när det gäller skyddet av miljön, men vi jobbar vidare med att specificera kraven. Och det kan också, även där måste man tänka graded approach. Och vi kommer att hantera den här frågan mer i de föreskrifter som riktar sig mot de kärntekniska anläggningarna. Då kommer vi komma en nivå längre ner i precisering av det här kravet. Så vi får återkomma, Staffan. Tack. Fler frågor, funderingar? Om inte så lämnar jag över till Petra igen. I era mappar och i den underhandsremiss som kommer skickas ut via mail idag efter mötet så finns det ett följebrev. Av det brevet så framgår att vi önskar era synpunkter och underlaget till konsekvensutredningen senast 31 mars. Det finns också en bilaga till brevet med frågor om ekonomiska och andra konsekvenser som vi önskar att ni använder som stöd när ni gör era bedömningar av konsekvenser. Frågor om delprojektet grundläggande bestämmelser kommer att besvaras av mig och mina kontaktuppgifter finns också med i mapparna. Och Lars Gånberg besvarar frågor om föreskriftsprojektet i stort. Vi skickar ut kontaktuppgifter till Lars här nu i eftermiddag. Viktigt är också att vi får in synpunkter och underlaget till rätt ärende. Och det ska vara in till ärende SSM 2014-5179. Det står högst upp i brevet. Så att de inte hamnar huller om buller i SSMs diarie. Ja, det var vad vi hade tänkt berätta för er idag. Ja, det finns möjlighet att ställa ytterligare frågor egentligen på allt vi har presenterat idag. Jag säger att det är Staffan igen. Jo, eftersom jag kommer från en kärnteknisk anläggning ska jag notera att idag har vi ju lever ju under föreskrifter så där vi egentligen har tillstånd enligt strålskyddslagen också. Och nu har ni delat upp föreskriftspaketet i två delar. Det här är ju en grundläggande som gäller allting. Men till exempel så regleras ju inte starka slutna strålkällor eller röntgenutrustningar specifikt här. Kommer det att ingå specifikt i någon föreskrift som är kärnteknisk verksamhet eller ska vi då också ha leva under det som berör icke-kärnteknisk verksamhet? Fler frågor? Nej. Anders, här kom den. Ni planerar ju att ta fram mer detaljerade föreskrifter rörandes bland annat avveckling. Hur ser det ut på till exempel utsläppsfonden? Kommer det vara något mer detaljerat eller är det som står i den här? Det kommer att komma mer detaljer när det gäller de kärntekniska anläggningarna och utsläpp i föreskrifterna längre ner. Bland annat i driftsföreskriften, bland annat i analysföreskriften. Så helheten kommer att finnas. Tack. Något mer? Jo, jag kunde inte låta bli att tjuvtitta i det skrivna förslaget och såg där att där det förekommer neutronstrålning ska det också övervakas med
med någon typ av dosimetrar för neutronstrålning. Finns det någon graded approach där? Räcker det med en enda neutron eller ett visst antal? Ja, det är ju ett graded approach, men jag kan inte säga om det ska vara en eller två eller tio eller tjugo. Det svaret finns inte. Reglerna är ju skrivna att så som reglerna ser ut idag så står det att, att känner man inte till strålnivåerna när man har sin verksamhet så ska man mäta. Formuleringarna blir nu tvärtom att man ska känna till alla så här, strålnivåer på sin arbetsplats eller sin arbetsställe och lokaler. Så att ja, misstänker du att det finns neutroner, ja, då får du mäta så att du ser hur många du har. Så att du känner till om det är en eller två eller ännu fler. Men kravet är att du ska känna till nivån. Tander. Lars först, hade du någonting? Bara några praktiska saker här. När det gäller referensgrupperna för tekniska anordningar och radioaktiva ämnen och referensgrupperna för medicinska bestrålningar och representanterna för Vårdförbundet så ska vi fortsätta i eftermiddag. Så att vi samlas utanför vid huvudentrén här när vi är klara 5-10 minuter efteråt så alla hinner hämta sina jackor och göra sig klara. Och så kan vi tillsammans gå ner i gemensam grupp ner till SSM där vi ska inta en lunch innan vi börjar fortsätter. Ja, om det är några fler frågor så vill vi tacka för idag. Har möjligheten att på det här sättet samla och presentera den här underhandsremissen. Och som sagt, uppgifter finns i era mappar, det som står på bilden här nu. Och sen kommer vi återkomma i olika sammanhang när fler föreskrivsförslag kommer fram. Tack för idag. Tack.